Då ska vi in till Samsung alldeles strax och testa deras Gear VR som är en, vad kan jag säga, Note 4 som man tillsammans med Oculus faktiskt har byggt ett par VR-glasögon. Exakt vad som kommer hända här inne vet jag inte. Det ska bli spännande att se. Vi kommer rapportera efteråt vad och hur det känns. Okej. Hej då! Just nu är det väldigt mörkt. Den sitter inte rätt. Och jag tittar på fiskar. Det här är ganska coolt. Jag tittar ner och det simmar fiskar. Det är skarpt. Visst, man ser att det är lite screen door, eller ganska mycket screen door, men upplevelsen är faktiskt riktigt häftig. Det är lite grann så jag skulle vilja se om jag kan få... Där, nu fick jag lite bättre fokus. Den tappar lite när man rör sig, så att det inte är jättebra fokus hela tiden, men upplevelsen är utan tvekan att förhållandevis häftigt, och upplevelsen ska vara ungefär så som man upplever en 175 tums duk på 2 meter, och det är jag helt beredd att hålla med om. Det här är stort alltså. Cosmonova, släng dig i väggen. Härligt!